Jag vet, jag tror jag har en för, alltså jag kör ju med dosa just nu. Mm. Jag tror jag har en fördel med växlingen. Ja, kanske. Jag kan, man kan växla så otroligt fort med Xboxen. Och när, framförallt när man växlar ner, man får bättre kontroll på bilen på något sätt när man växlar ner. Ja. Oj. Ja, det är riktigt vackert det här spelet alltså. Mm. I really like it. A lot. Det här var en bra start. Hej! Sorry. Jag kom lite grovt där. Nice. Jag fick en varning på dig! Jag med, och jag måste ge tillbaka positionen. Vad är det? Vad fan hände där? Jag missbedömde bromssträckan för jag låg så långt in så jag kunde inte se. Jag såg det när de här röda pilarna började dyka upp på sidan om mig att nu kommer det särskilt värt. Men jag fick det som en illegal overtake så jag var tvungen att ge tillbaka. Well done, mate. Nice start. Jävlar vilken lucka jag fick. Jag tror det var för att du släppte förbi mig och bromsade upp resten av fältet. Ja. Jo, garanterat. Jag fick ligga på femte växeln ett tag där i de snurrarna. Oh, den där kurvan är lite busig ibland alltså. Den här är mysig. Oj, där. Åh, shit. Aj, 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 hasse. Lämna space. Nej, jag bara skojar. Nej, du behöver inte lämna space till mig. Jag var för snabb in i den här kurvan. Mm. Jag tror de vill att jag ska byta vingar redan. Jag fick sån jävla oversteer där. Ja, jag måste byta ving. Ja, vad surt. Alltså, jag är ju fortfarande med, men det, alltså, det, man känner när det börjar bli så här, det svänger jävligt dåligt. Mm, det är så jävla jobbigt. Jag kommer inte kunna hålla det här liksom flera varv. Nu har jag bara haft tur att det är så relativt bra i de första kurvorna. Åh, dum! Ja, frågan är om jag ska... Ja, fan, jag fortsätter nog köra med den ändå. Jag får säga till om du får något läge att köra om som du vill ha. Så kan jag vara lite snäll. Ja. Oj, vad brett vi kommer. Här är vart det jobbigt med ringen. Mm. Aj. Tack igen, Nisa. Great work. That's a new fastest lap for the race. Nu fick jag We're approaching a pit window. Jag tänker ta det. Mm. Alltså bilen är ju körbar, det är bara att den känns så jävla otymplig just nu. Tappar racing line där, och det kostar så jävla mycket på den. Ja, det kostar väldigt mycket på den här. Om jag får en bra racing line från början där så kan jag klara av den kurvan, men om jag missar den från första, då går det inte långt. Jag var glad att du missade den racing line, för annars skulle du dragit ifrån mig. Yes. Ja, du är för långt fram, bara jag kommer in i kappen. Kommer långt ut. Gillar du inte.
Men då tar jag Pitte nu då, och du nästa varv. Ja. Eftersom vi är i samma... Jag vet inte vad det är. Ja, du ser väl om du behöver åka in. Mm. Annars har du rätt att åka in först, eftersom du är först. Och det är ändå ett race. Ja, om du, de säger åt dig att du ska in nu så... Jag tror inte de kommer säga åt mig att åka in nu heller, men... Ja, okej, nu byter jag i alla fall. Jag måste byta vingen också. Så. Jag tror jag har varv 6 eller något. Ja. Här kommer jag att tappa mycket värdefull tid på, tyvärr. Mm. Jag tror att du kan fighta tillbaka rätt bra. Ja, men vi kanske inte pratar någon topp 5-placering. Men alltså, jag lär ju inte ligga sist. Roshan ligger sist, så han är ju ute, antar jag, för mig inte senare. Men nu har jag ju både ny vinga och nya däck, så hypersoft dessutom. Yes. Alltså, hypersoft redan nu så kommer jag ju inte orka köra i mål på dem. Nej, det känns lite så. Åh, oh, jävlar, vilken skillnad det blir när man bara får liksom... Bilen känns så mycket lättare med en hel vinga. Mm. Jag måste bara hitta linjerna här direkt. Nu gör vi vila tider igen. Nu är Josef stressfri när jag inte ligger och jagar nu. Ja, jag har lite mer utrymme bakom honom. Jag blir oftast väldigt stressad när han ligger och pushar i bak. Då börjar jag typ tänka för mycket på det här och där får mig att typ prestera dåligt. Jag är alltid så nervös att de ska ta om någonstans. Så jag försöker alltid lämna lite space, för jag vill inte bli påkörd. Ja. Missade fastest time med 0,5. Ja, det är ditt egna, va? Ja. Jag får ingenting för Jag tar de där kurorna väldigt bra. Nu är min nästa fiende. Långsam trafik. Hoppas att de kan identifiera Bitwindow snart så jag kan smyga förbi dem nu. Eriksson. Jag ska gå in i närtid. Jävlar lång tid i kurvan. Jag har inte bara tagit tillbaka på positionen. Så jag kör så otroligt långsamt bakom med den här jäkla AI nu. Pit
right in this lap and remember the speed limit. We'll be penalized if we exceed it. Keep that in mind as you approach. Ja, då tar den på slipstream. Mm. Så jävla skön. Långa höger. Mm, den är riktigt mysig alltså. Den satt som en smäck nu kan jag säga. Ja, nu är det för mig med nu. Go, go, go. You'll be racing on the exit. Nu var det många som körde pizza. Den är riktigt trevlig den här banan. Mm. Ett av mina stora problem kommer vara nu att jag kör på rätt gamla däck. Alltså. Ja, du är med bakom han och du är framför. Ja. Som en smäck. Jag tror du kör lite snabbare än mig så du... Så jag finner att du ligger nära nog. Ja, ja, det löser vi när vi kommer dit. Du har fortfarande över en sekund på så du lär kunna hålla den ett tag. Som sagt, får jag en dålig sväng nu i kurvorna så kommer du direkt på en bit. Mm. Jag vet inte, jag tycker ändå om de här på något sätt. Ja, man bara liksom får lära sig att bromsa kommer in rätt så... Ja, men jag är inte tillräckligt nära. Alltså för att kunna utnyttja min DRS-metod. Och jag tänker inte göra något dumt så att vi båda krockar nu heller. Så jag tänker låta dig hålla ledningen än så länge. Eller? Jag vill anfalla dig, men jag vill göra det på ett bra sätt. Ja, precis. Oj. Ja, jag låg in för hög växel i första kurvan där borta. Alltså den här kurvan alltså. Ja, den sitter så jävla fint. Jag bromsar lite hårt i svängen efter också. Oh, den där kurvan tror jag får gå dit. Nu tappar jag någonting på dig. Eller ja, det står att jag var närmare dig när vi åkte över mållinjen. Mm. Men jag kom ut så dåligt ur den så du fick upp den tiden rätt bra där. Jag slog min egen världtid där man... Jag kommer snart få sota för mina däck också, tror jag. Mm. Nu gick det långsamt här. Aj, jag fick 3 second time penalty. Oj. Jag var lite långt ut i det.
Vi kör ju väldigt städat i alla fall. Ja, jag där tar nog på däcken då, ja. Den där kurvan. Jag tror du kör snabbare. Jag får bra exit, ja, du får mycket bättre exit än vad jag får. Mm. Det är där jag tappar mycket tid alltså. Nu är jag bara en halv sekund bakom eller jag var. Nu är jag ju de där. Jag tänker att om det kommer en kurva. Jag tänker på långa sträckan, så kan jag nu släppa dig på innan. Kan vi få en 1-2? Oj, vad jag bromsade in hårt. Ja, jag håller mig lite lugn här. Ja. Så inte blir tungt. Jag kan nog ta det här. Jag håller ute. Åh, shit, där man uppkör på det. Ja, jag höll en bred linje så. Väldigt bra kört. Ja. Jag håller igen lite på sträckan. För du, jag har snabbare straight line speed just nu. Oj, jag körde rakt in i stolpen. Det är på en bön när du kör bara, try to stay within, you can still take it back. Men kan ni agera som ett lag åtminstone? Kan du säga, ja. Hold position eller någonting sånt. Ja, precis. Jag tror inte jag har gjort den här kurvan bättre under det, så jag kan göra den här. Fan vad gött. Vi är jävligt jämna ändå alltså. Mm. Det är inte direkt att jag liksom flög förbi dig på ett varv. Nej. Utan vi håller ändå liksom, och får du läge att attackera nu så gör det. Ja. För det är ändå, vi racear ändå. Precis. Jag försöker inte samma. För mina däck börjar bli lite slitna nu känner jag. Det börjar bli de här hala kurvorna. Ja. Åh, den där vart djup. Åh. Den är rätt skonsamt det där ändå, att man kan ändå reparera på rätt många ställen. Fan, du är så bra i exit så här, för du kan nästan anfalla mig. Ja, ta det lugnt. Jaha. Ja, jag tog det lugnt det här. Ja, kör på. Det var jag som fick en jävligt sen inbromsning. Okej, okay, jag trodde du släppte ja, alltså, fram. Du kanske märker att jag börjar tappa greppen i mina däck nu. Så det känns nästan som att jag måste låta dig köra om snart. Vi får se här. Ja, det är mycket spinner. Det ser lite halt ut. Ja, det här är ett halt just nu. Men som sagt, jag vet inte om de satt på en hypersoft. Nej, supersoft där. Mm. Men det är ju liksom, jag fick dem väldigt tidigt. Okej, du är within 1 second of the car ahead. Get ready to use DRS to overtake. Som sagt, se till om du börjar komma väldigt nära hela tiden nu och sen liksom känner att du blir nedbromsad. Mm. Jag tar in den. Ja. Det måste man ju komma ihåg alltså, att man ligger bakom, det är ju slipstreams och sånt också, ja, som gör att det blir svårare att hålla kontrollen över bilen. Mm. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. Copy that, Jeff. I will stop cutting the corners. Mm.
kommer på minne här. Oh, jag har inget grepp i däcken alltså. Det känner mig i den här sektorn. De här kurvorna där man typ måste gasa och svänga samtidigt, det är skitsvåra. Och den här är inte så jävla trevlig nu heller. Nej. Jag går in på en högre fuelmix för att jag har 4 varv kvar fuel, men det behöver jag inte. Så jag kommer vara lite snabbare. Inte en dig alltså, men en... Jag ser det. Det känns som vi är så här, håller vissa sektorer som vi är bättre på. Du. Ja, precis. Alltså, du har ju väldigt stark sista sektor. Mm. Det är där dina däck slirar med. Här så trivs min bil väldigt bra. Mm. Jag tror min bil trivs bra med, men inte jag. Lila första sektor, men... kommer inte om här, tror jag. Det här var ett väldigt roligt race. Ja. Vi är ändå så här, fortsatt om lite och... Det har inte bara fått vart att göra sin egen grej liksom. Nej, precis. Ja, så kommer vi in i den här roliga sektorn igen. Här. Jag kör ett tag, så jag måste ta det lugnt med tanke på att bilen går ju fortare nu när jag har rich fuel mix. Jag måste tänka på det, för det är så lite kvar, jag vill inte tappa den här på småningen. Det märker man ju när man slipstreamar och sånt också, hur, alltså, hur mycket snabbare man växlar upp helt plötsligt. Ja, precis. Det är typ bara att bilen drar sig på femman eller sexan. Final lap of the race. Sektorn gör jag lila igen. Ja, jag gör inte lila. Jag är 0,089 från att göra lila sektor. Så vi kör ju väldigt jämnt här. Ja, jag kanske kommer upp. Ja, jag får se. En lång sträcka bort, men jag kör snabbare än dig just nu. Jag ligger på inne. Jag kommer här. Ja. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. There's only one lap of fuel remaining. Jag tappar Racing Line lite grann där, så jag slirar. För några år sedan så var det ju de båda Ferrarisarna som tävlade. Mm. Jag vet inte om det var Felipe Massa och Räikkönen som körde då för dem. Och de tävlade så pass mycket. Jag vet inte om de var två och trea. Och de raceade med varandra så de båda kolliderade. Och liksom fick avbryta racet. Ja, för att det var de som slogs mot varandra. Grattis! Woo! Bra jobbat! Fan vad kul det där var alltså. Fan vilket gött race ändå! Fan vad bra jobbat! Och kolla vad nära vi ligger varandra också. Min kamera visar inte. I can see them on their way out to the podium now. Force India have really come a long, long way in this sport. And what a special race this was. Ja, jag tycker du har lite mer skägg på riktigt. Ja. Ja, det där kändes som att två var där uppe. Det där var teamwork då, känner jag. Ja, det där var riktigt kul. Det kan inte skilt många sekunder eller många hundradelar där. Nej, du måste ligga riktigt riktigt nära. Här. Ja, just det, jag fick ju mitt time penalty också. Ska ju tilläggas, så fick jag ju 3 sekunder till. Men annars, ja. Annars så skulle jag varit 0,600 delar ungefär. Ja.
Nej, det där var kul alltså. Uff. Uff. Fan vad kul då. That's what you live for. Yes, man. Men jag tror det är, alltså, det som är man spelar det här och sen spelar tillsammans också, så blir det ju att man hittar ju ändå sitt flow till slut. Ja, precis.